Den här filmen kommer att handla om ett av bevisen för sinussatsen och för kosinussatsen. Beviset för additionssatsen för sinus. Beviset för additionssatsen för sinus, där vi har u plus v, kommer att vara begränsad. Den kommer egentligen bara att bevisa den vinkeln v och u är mellan 0 och 90 grader. Medan för kosinussatsen så kommer vi göra det för alla vinklar. Vi kommer vara oberoende av vilken vinkel vi har. Så vi kommer använda en annan definition när vi gör den här. Men den här satsen är så enkel och check att bevisa på det sättet. Jag har snott beviset från boken. Så jag tänkte att vi kör på den i alla fall. För jag tycker den var väldigt check. Och så kan vi lita på att det gäller för alla vinklar u och v. Även om beviset bara visar att den måste vara mellan 0 och 90. Den måste vara mellan 0 och 90. Och de två är mellan 0 och 180. Det är egentligen bara det vi vet. Men den kommer gälla även om den är 720 och den är minus 36. Så. Men då kör vi helt enkelt. Vi börjar med sats nummer 1 här. Ska jag lägga bort det här pappret. Och boken ritar upp en så här fiffig triangel här. Någonting sånt här. Och så drar de en höjd där igenom. Då kallar vi den H. Och då är det här 90 grader båda de här två. Den vinkeln här uppe kallar vi U. Och den vinkeln där kallar vi för V. Så där. Så kallar vi den här för A och den för B. Hela poängen med det här beviset nu kommer handla om att vi ska uttrycka arierna på olika sätt. Och eftersom det är samma aria vi uttrycker fast på olika sätt så har vi skapat en likhet. Någonting vi kallar en ekvation. Så att vi börjar med det vi vet från ariasatsen. Ariasatsen har vi sett i en tidigare film om vi tittar på den, annars får vi tro på att den är sann. Och det finns ett bevis för den ariasatsen. Vi ska döpa våra trianglar här till någonting. Då kallar jag nummer ett. Det här är tre trianglar i den här figuren, så att vi är med på det. Det är inte två trianglar, utan det är tre trianglar. Vi har den stora, och den här inne, och den här inne. Så vi har alltså tre trianglar. Hela den här, den kallar vi triangeln T. Så kallar vi den för T1, och så kallar vi den för T2. Ariasatsen säger så här. Den säger att vi kan beräkna ut arean för triangeln T1. Så arean av triangel T1. Det måste vara lika med A gånger H gånger sinus U genom 2. A gånger H gånger sinus U. Och allt är det att det är 2. Och så kan vi använda ariasatsen på triangel 2. Då får vi istället B gånger H gånger sinus V genom 2. Det här har vi för triangel 2. Och för hela triangeln så är ju ariasatsen att det är arean för hela triangeln. Det måste ju vara lika med A gånger B gånger sinus U plus V. Det vill säga hela den vinkeln, de är U plus V. Så AB sinus U plus V. Och så allt genom 2. Det är vad ariasatsen säger om de här tre. Sen vet ju vi att eftersom arior är additiva så vet ju vi att den plus den måste vara lika med den. Så den plus den måste vara lika med hela den arean. Eftersom arean för den triangeln plus arean för den triangeln är lika med arean för hela den här triangeln. Så vi skriver upp det helt enkelt. Vi skriver den plus den är lika med den. Fast då skriver det åt andra hållet. Vi skriver AB sinus U plus V. Det är arean för hela triangeln. Den måste vara lika med summan av de två. AH sinus U halva plus BH sinus V halva. Och nu får jag inte plats med någon ekvivalensbild där, men vi kan låtsas att det är en sån där. Så nu multiplicerar vi hela ekvationen med 2 och så försvinner de här halvorna här. Så då får vi AB sinus U plus V lika med AH sinus U plus BH sinus V. Skriver en pil här nere så förbereder sig till nästa rad här. Vad ska vi här nu då?
Jo, men vi dividerar med AB på båda sidor. Och när vi dividerar med AB, då kommer AB här försvinna. Och så här kommer vi få H genom B. Och här kommer vi få H genom A. Så vi får sinus U plus V är lika med, så dividerar vi med A här, då får vi H genom B sinus U. Och så har vi här borta, då dividerar vi med AB, va? Så försvinner B, då får vi H genom A här plus H genom A sinus V. Vad ska vi göra med den här nu då? Om vi tittar på den biten som vi har här framme. Här va? Här så vi kan uttrycka dem på ett annat sätt. Och då går vi tillbaka och tänker oss på definitionen av sinus och cosinus. Så tittar vi på H genom B. Tänker vi, cosinus V, det måste ju vara H genom B. För cosinus och den vinkeln V är ju den närliggande genom hypotenusan. Så inom en klammer här kan vi skriva cos V måste ju vara H genom B. Enligt definitionen av cosinus. Sen vet vi också samma med H genom A här. Att H genom A, det är ju cosinus för vinkel U. Cosinus för U är ju den närliggande genom hypotenusan här. Så då vet vi också att cosinus U. Cosinus U är lika med H genom A. H genom A. Så. Och det betyder att istället för H genom B så kan vi skriva cosinus V. Och istället för H genom A så kan vi skriva cosinus U. Så då gör vi det. Ekvivalent med, och så hoppar vi ner hit bort, får vi att sinus U plus V, sinus U plus V är lika med cosinus V gånger sinus U plus cos U, för att istället för H genom A skriver vi cos U, och så gånger sin V. Sinus av V. Sådär. Och förhoppningsvis så stämmer det överens med det vi har skrivit innan här nu då. Här har vi sagt att sinus U plus V skulle vara lika med cosinus V sinus U plus cos U gånger sin V. Och det verkar ju vara det vi har fått ut här då. Så då kan vi avsluta med vilket skulle bevisas. Notera nu då att den här gäller då bara för när vinkeln U och V är mellan 0 och 90 grader. Men vi kan tro på att det gäller för de andra. Så beviset som vi genomför det är bara för de vinklarna. Så länge vi använder vinklar som är mellan 0 och 90 grader så är det här alldeles utmärkt. Och den här U plus V måste vara mellan 0 och 180. Men det är ändå ett fiffigt sätt att bevisa det för. Så att det här beviset visar bara att det gäller för vissa vinklar då. Men det gör ingenting, det är ändå ett bevis då. Dock för vissa vinklar. Det var ena sinussatsen. Jag kommer inte bevisa den andra sinussatsen när vi har U minus V och sånt. Vi kan anta att den gäller också, för det blir för långt idag om vi ska bevisa alla fyra additionssatser. Så vi kommer bara bevisa de här två då. Så då kommer vi börja med tvåan nu. Och det är additionssatsen för cosinus när vi har U minus V. Och det här beviset är lite längre. Då ska vi låta det ta lite mer tid också. Börjar med att konstruera en cirkel. Så här. Nu är det ganska viktigt att den är bra gjord. För jag kommer bara använda... Beviset kommer egentligen inte ligga i det jag gör geometriskt här. Utan det vi gör geometriskt här är bara för att fatta vad som händer. Så att det vi ritar här nu är bara för att förstå. Inget annat. Och det här är en enhetscirkel. Det betyder att radien på den här cirkeln är 1. Och så drar vi upp så. Upp där. Och så drar vi dit bort så här. Och det här är en enhetscirkel. Och så ska vi peka ut några punkter. Den punkten som vi har där i. Den kallar vi för origo. Som är punkten 0,0. Här ute har vi en annan punkt. Den kallar vi för punkten A. Skriver vi A. Och den är ju lika med x-värdet till 1 och y-värdet till 0. Så det är punkten 1, 0. Så, där har vi punkten A. Nu ska vi försöka pricka ut lite andra punkter på den här. Vi ska kalla dem fiffiga grejer.
Vi ritar en punkt här. Och den kallar vi punkten PU. Och så säger vi att den är på vinkeln U. Det vill säga att vi börjar här. Vi roterar positiv riktning hela vägen bort dit. Här. Och då säger vi att det är vinkeln U. Och den här punkten har ju koordinater. Och om vi kommer ihåg definitionen av sinus och cosinus i enhetscirkeln, så kommer ju y-koordinaten vara sinus U och x-koordinaten var cosinus U. Så då skriver vi sinus U. Och så har vi cosinus U. Så det där är x-värdet, va? Den här biten. Det är ju x. Och den här biten är y-värdet. Så då har vi den punkten där borta. Och då ritar vi hela visaren. Förlåt, ortsvektorn. Hit bort. Så den är roterad U grader dit bort. Nu ska vi pricka ut en annan punkt. Och den kan vi kalla PV. Jag placerar dem egentligen bara godtyckligt. Men nu har jag valt att placera dem på ett visst sätt. För att det ska vara enkelt att se vad jag gör också. Men notera nu att det här är bara exempel. Så de jag ritar ut här, det är bara ett exempel. Men vi kallar den nu. Vi kan lägga den vad vi vill. Det kommer bli samma sak ändå. Och det ska följa av algebran vi gör sen. Men för att fatta vad som händer är det fiffigt att rita ut dem. Och den här kallar vi PV. Och enligt definitionen av sinus och cosinus så säger vi att den är vinkeln, vi säger att den är vinkeln V bort, och därför är det fiffigt att kalla den PV. Och enligt definitionen av sinus och cosinus så kommer det här vara cosinus V, komma sinus V. Det är koordinaterna för den punkten. Nu kommer det smarta och det geniala i hela det här beviset. Eller det kommer bygga på denna. Man måste göra lite fler smarta grejer också. Men det kommer att vi ska pricka ut en annan punkt nu som vi kallar PU minus V. Och det är den som kommer hjälpa oss att hitta den här då. Så vi kommer hitta en vinkel som vi kallar U minus V. Och då tänker vi oss att vi roterar U grader. Så här. Följer den dit bort och så kommer vi där. Och sen går vi tillbaka V grader. Det är ekvivalent med U minus V då. Så om vi tänker oss hur stor den här är, så ska vi gå lika stort tillbaka här då. Och då kommer vi få en punkt som ligger ungefär där, säger vi. Som sagt, det jag ritar nu har ingenting med själva beviset att göra. Det jag ritar är bara för att förstå själva beviset, för det är svårt att hänga med annars. Och den här punkten kallar vi PU minus V. Så då säger vi att vinkeln hit bort, där härifrån till hit, den är U minus V. För att den är U och det som är här emellan blir V. Och koordinaterna för den är ju Y-koordinaten är sinus U minus V. Och så X-koordinaten är cosinus U minus V. Så där va. Nu har vi prickat ut tre punkter på enhetscirkeln. Så det är första delen av beviset. Sen har vi de här två punkterna kvar också. Vi kommer använda dem i beviset med. Nu ska vi dra lite linjer här. Så drar vi en linje mellan de här två punkterna. Så här. Lite snyggt så. Och så kommer jag dra en sträckad linje här nu så det inte blir för mycket att hålla koll på. Det ser kladdigt ut annars. Ska vi se om jag kan dra en bra sträckad linje här. Så. Oj. Så här. Så. Grejen är här nu att nu har vi tre trianglar. Två trianglar. En hela den här triangeln. Nu har vi den. Och så har vi den triangeln här. Vi ska motivera att de här trianglarna är kongruenta. Det vill säga att de delar alla egenskaper. Den triangeln, den här. Och den triangeln här. De är kongruenta. Ska vi motivera för. Så alla sidor är lika långa och alla vinklar är lika stora. Vi ska försöka motivera det nu då. Och vi vet ju att den längden som går från origo ut hit. Den är ju ett lång. För vi har gjort allt det här på en enhetscirkel. Så då måste ju den som är ut dit också vara ett lång. Samma gäller ju för den linjen som går därifrån till hit. Den är också ett lång. Och
Också den linjen som går härifrån och ut dit, den är ett lång. Så vi ser att den här triangeln har två sidor som är ett. Och den här triangeln har två sidor som är ett. Nu måste vi bara fundera på, vad är vinkeln här mitt? För om vi kan ta reda på den mellanliggande vinkeln, då vet vi att de är kongruenta. Om sida, vinkel, sida är lika stor som sida, vinkel, sida, då är de kongruenta enligt kongruensfallen. Om man är mer intresserad av hur man tar reda på om saker är kongruenta så kan vi titta i vår matte 2-bok. Men ja, nu har vi inte kvar den, men det kan ni säkert googla upp om ni känner för det. Nu ska vi bara försöka argumentera för att det faktiskt är samma vinkel då. Ja, då vet vi att vi har ju bestämt att det här var vinkeln u minus v. Så då har vi bestämt att hela den där vinkeln som är här borta, den är ju u minus v. Så. Men nu vill vi titta på den vinkeln som är här inne. Den här biten. Hur stor är den? Är den verkligen, är den u minus v kan man tänka sig? Ja, vi kan ju tänka att om vi börjar vår rotation härifrån. Så går vi, fortsätter vi hela vägen till u. Då kan vi hålla med om att hela den här biten, om jag skulle rita den här. Det här skulle vara vår vinkel u. Men den är ju inte lika stor som u, vi vill ju stanna här va. Så då får vi tänka på den vinkeln vi har här inne. Det blir samma sak som att vi tar bort den vinkeln. Om vi tänker oss hela vinkeln nu, och så ska vi ta bort det som är kvar här, och den vinkeln är ju v. Så det som är här inne, den där biten, det måste vara u minus v. För att härifrån till hit är ju v, men vi vill inte ha den, eller härifrån till hit är ju u. Men vi vill inte ha den sista biten här, och den är ju v stor, så vi tar bort v. Så alltså måste den vinkeln här inne också vara u minus v. Då har vi kommit fram till att den vinkeln här inne är u minus v. Och den vinkeln som vi ritat där, den är också u minus v. Och därmed är de här två trianglarna kongruenta. Och om de är kongruenta, då är alla sidor och alla vinklar lika stora. Alltså kommer därifrån till hit vara lika lång som därifrån till dit. Och det är här hela biten i beviset kommer då. Vi vet att den där är lika lång som den. Och det här kan vi uttrycka med avståndsformen. Ska vi se, då sparar vi de bitarna här borta så länge. Vi kommer återkoppla till den här hela tiden. Så nu ska vi använda avståndsformen för att uttrycka avstånd däremellan. Och då börjar vi börjar med det här avståndet. Därifrån till dit. Och ska vi försöka uttrycka det här avståndet med avståndsformen. Och avståndsformen lyder så här. Formeln säger att avståndet, vad kan vi kalla det? Vi kan kalla avståndet R. Den är lika med... ja, vi kan titta på avståndet i kvadrat så slipper vi skriva roten nu. Spelar ingen roll. Avståndet i kvadrat, för den i kvadrat är ju lika stor som den i kvadrat. Så. Oj, förlåt. Så här. För att den här uppe till 2 är ju lika stor som den uppe till 2. Om den är lika stor som den. Så slipper vi roten här. Vi tittar på avståndet i kvadrat så kallar vi det R. Så avståndet i kvadrat kommer ju att vara skillnaden i x-värdena. Och då tar vi x-värdet för den punkten är ju cosinus u minus v. Och x-värdet för den punkten är 1. Så då har vi cosinus u minus v minus 1 uppe till 2. Och så har vi skillnaden i y-värdena. Då har vi det u-värdet är sinus u minus v minus 0. Då har vi skillnaden i y-värdena. Så sinus u minus v minus 0 uppe till 2. Så nu tittar vi på avståndet som är därifrån till dit. Nu ska vi försöka förenkla det här lite. Här använder vi kvadreringsregeln nu. Så då får vi att avståndet är kvadrat. Lika med cosinus kvadrat u minus v minus 2 cosinus u minus v plus 1. Nu har vi gjort den första här med kvadreringsregeln. Och så tittar vi på den andra biten här. Minus 0 är ju ingenting så det blir bara den uppe till 2. Så det blir plus sinus kvadrat u minus v. Så nu har vi
här måste vara avståndet mellan de två punkterna. Och nu ska vi använda triggettan här. Om vi ser den här biten och den där biten. Tillsammans är ju de ett, för det är ju samma vinkel här inne. Det är vinkeln u minus v och u minus v. Och så har vi cosinus i kvadrat plus sinus i kvadrat. Så det är lika med 1. Så det här kan vi förkorta som minus 2 cosinus u minus v plus 2. För vi har den ettan där också. Den och den är 1 plus 1. Så då får vi plus 2 här. Och det var avståndsformen för ena biten. Nu har vi alltså uttryckt avståndet härifrån till hit med en funktion. Och vi måste ju uttrycka det så här med en funktion, eftersom vi egentligen inte sagt var vinkeln u och var vinkeln v ska vara. Det här är bara för att vi ska förstå bättre vad det är som händer. Det här har ingenting med själva beviset att göra. Så här har vi avståndet då. Och den är uttryckt i en funktion som beror på både u och v. Nu ska vi använda avståndsformen för den andra sträckan istället. Men nu ska vi försöka titta på den här biten. Och det gör vi på exakt samma sätt som vi gjorde innan. Vi tar ju skillnaden i x-värdena. Det är den minus den tar vi och plus den minus den, och så tar man dem upp till 2. Det är det avståndsformen säger. Så då ska vi se hur det blir. Då kommer avståndet i kvadrat att vara lika med cosinus u minus, inte sinus. Får börja om bara för det. Cosinus u, det är x-värdet för den minus x-värdet för den, minus cosinus v. Och så allt i kvadrat. Och så skillnaden i y-värdena nu. Sinus u minus sinus v. Så sinus u minus sinus v. Byt till 2. Och så förenklar vi det här. Ja, men det är kvadreringsregeln. Då får vi cosinus kvadrat u minus 2 cos u cos v. Och så har vi på den. Får vi här, får vi sin kvadrat av u. Och så den gånger minus 2. Så det blir minus 2 sinus u sinus v. Och sen har vi sinus v kvadrat. Sinus kvadrat av v. Vi får inte plats med en ekvivalensbild, det blir lite trångt. Men vi har i alla fall bara utvecklat. Nu glömde jag en bit här, ser vi. Vi glömde cosinus v kvadrat. Vi gör så här. Vi fular in den biten här. Den ska ligga här emellan, va? Här har vi cosinus kvadrat av v. Så jag säger att det måste vara 1, 2, 3, 4, 5, 6 termer. Annars vet jag att jag har gjort fel. Så det kan vara bra att hålla det i hatten också. Så där ska en cos kvadrat v. Så. Nu då ska vi använda massa triggheten här. Tittar vi på den här biten. Den rackan och den rackan. De är ju för samma vinkel. Och det är cos kvadrat u och sin kvadrat u. Så de blir 1. Så vi börjar med att skriva det här. R kvadrat får vi en etta. Och här har vi cos kvadrat v. Och här har vi sin kvadrat v. Samma vinkel. Och om den är kvadrat och så plussar vi med den i kvadrat, då blir det också 1, va? Så kan vi skriva en till etta här. Och den kan vi inte göra någonting åt. De låter vi bara stå kvar. Så här får vi minus 2 cos u cos v minus 2 sin u sin v. Då kan vi lägga ihop det här till 2. R kvadrat är lika med 2 minus 2 cos u cos v minus 2 sin u sin v. Här har vi nu avståndet för den ena. Och anledningen till att vi använder R på båda här, R kvadrat på båda här, är för att de måste ju vara samma.
För om vi tittar på den här figuren, va, så lyckades vi visa här att om vi gör en sån här figur så är ju den här triangeln, det är ju samma som den triangeln, de är kongruenta. Och då är den sträckan lika lång som den sträckan. Alltså betyder det att den här är ju sträckan för ena är lika med den här. Så nu kan vi sätta den lika med den. Och det får vi nog göra på ett annat papper, tror jag, annars blir det ännu blir det kladdigt här. Mer kladdigt än vad vi vill ha det. Så då lägger vi sakerna här borta och så ska vi se om jag kan pilla ner dem här. Då måste minus 2 cos u minus v plus 2 vara lika med 2 minus 2 cos u cos v minus 2 sin u sin v. Och här ser vi att här har vi plus 2 på båda sidor. Så de tar ut varandra, för vi kan ta minus 2 på båda sidor. Och så ser vi att den här termen innehåller en minus 2. Den termen innehåller en minus 2. Och den termen innehåller en minus 2. Ja, vad bra. Det betyder ju att vi kan subtrahera dem. Så, eller dividera med minus 2. Så då gör vi det. Först skriver vi av det. Nej, vi orkar inte. Vi delar med, vi gör så här. Fy. Fult det blir nu. Men det skiter jag i. Thug life. Här. Så då kommer den bort. Så då får vi cosinus u minus v är lika med cosinus u cosinus v plus sinus u sinus v. Ska vi se, stämmer det ens mot vad det jag skrev från början? Jag vet inte ens om jag hittade det första pappret här nu. Jäkla många papper där. Nej. Vart har vi den någonstans? Här har den. Har jag kanske skrivit upp fel? Här har jag skrivit ett minustecken. Men jag får ett plustecken här. Ska vi kolla om jag kanske har gjort det i alla fall. Ska vi se vad de säger i boken här. Nej, jag hade bara skrivit upp fel från början. Där vi litar på boken. Cosinus u minus v, det ska vara ett plustecken här emellan. Så då lägger vi till ett plus här. Så ska den vara. Vi kan inte bevisa någonting som inte finns. Men nu har vi bevisat att den där biten är lika med den. Och det här gäller för alla vinklar nu. Så att här har vi den här då. Och då avslutar vi med så här snyggt. Vilket skulle bevisas. Så då har vi för det första tagit igenom oss den här satsen. Den bevisade att det gäller för vinkeln V och U. Om vinkeln V och U båda är mindre än 90 grader. Vi bevisade ena additionssatsen för cosinus som visar att det gäller för alla vinklar U och V. Vi kan ju tänka oss att vi kan ju göra ett liknande bevis som vi gjorde för den här. Kan vi göra även om det står plus V här emellan. Just samma idé. Och det geniala i hela idén ligger att man använder den här cirkeln här, va. Det här som är det geniala då. Så om man känner för det får man jättegärna göra en sån här själv. Men det tar ganska lång tid att få ordning på allting. Men vi vet ju redan facit i någon mening. Vet ju att cosinus u plus v måste vara någonting sånt här, va? Så man får ju försöka komma hit då. Så man kan ju försöka pilla sig fram. Och så får man vara noggrann med allt man motiverar. Och så blir det svinbra. Så, tack!